renar är inga kor. De är väldigt dåligt anpassade för att vistas i hage. Det är det hjortdjur som rör sig mest per dygn, kan man säga. Och de är anpassade till ett liv ute i det fria där de kan ströva omkring och hitta sin egen mat. Och stänger man in dem allt för tätt så får man problem med sjukdomar. Det är absolut inte traditionell renskötsel. Utan traditionell renskötsel, det bedrivs liksom ute i skogen, ute på fjället. Som renskötare är man ju väldigt beroende av naturen. Det är liksom både den största utmaningen och den största charmen naturligtvis. Det är naturligtvis därför jag är renskötare själv. Det är ju någonting jag har valt. Det är för att jag vill ju liksom, jag vill jobba med djur och natur. Och jag trivs att vara ute i skogen och på fjället. Men samtidigt så, det förändliga klimat som vi har sett senaste tiden, som jag tycker är ganska tydligt när man vistas i de här extremaste miljöerna liksom ovanför trädgränsen på fjället, och känslan att det är varmare på vintern. Och som renskötare så är man beroende av att renarna kan hitta mat själv. De luktar genom snötäcket och känner lukten av laven under snön. När det blir varmt på vintern och det bildas is och sen blir det kallt igen, det blir det som islager som gör att renarna känner inte den här lukten. Istället för att gräva på backen så börjar de leta hänglava. Flappo heter den på samiska. Och det har också gjort att konflikten med skogsbruket har ökat. För att hänglaven är ju väldigt, den växer ju mest på gamla träd och fullvuxna träd. Och när man hugger ner skogen så försvinner hänglaven också. Ett år när vi tvingades utfodra, det varit väldigt påfrestande, för att dels så är det ju väldigt mycket jobb, och det är ett jobb man inte är van när man ska konka ut flera ton foder varje dag. Plus att renarna mår ändå inget bättre. Liksom man kämpar från gryning till skymning, och ändå så dör det rena liksom i ens famn, och det är fruktansvärt psykiskt påfrestande, så det är ingenting jag vill prova på igen. Så att när exploatören säger om en utfodring föreslår den som en kompensationsåtgärd, så man vill bara skrika rakt ut, för det är ingen kompensationsåtgärd, utan det är sista utväg om allting annat har liksom fallerat. Så. Traditionella flyttleder är längs älvarna, älvdalarna. Och det som händer när man bygger kraftverk, bortsett från att man liksom fysiskt blockerar flyttleden. Naturligt så har en älv stort flöde på sommaren, men mycket mindre på vintern, för att då faller ju ner i början som snö och liksom stannar på plats. Det du gör när du i ett kraftverk, att du vänder det så att du sparar vatten på sommaren som du kör genom turbinerna på vintern. Så att du får mycket sämre isar. Älven beter sig på ett helt annat sätt. Och det där har gjort att i våran samby har vi fått dra om alla flyttleder upp på land. I grunden så tycker jag att vindkraft är en bra grej. Men problemet är att alla gillar vindkraftverk, men ingen vill ha dem nära sig själv. Och då har ju vindkraftbolagen kommit på att det är mycket enklare att bråka med en handfull renskötare än att bråka med penningstarka storstadsbor. Många av de här nya vindkraftparkerna planeras i renbetesområden. Det hade kanske inte varit något stort problem om det inte varit så att renarna undviker de här vindkraftparkerna. Det är ett ganska stort problem. Mm.